Fiskarens Vater Lubbe här tillsammans med fiskeguiden David Gross ute i Trosa skärgård och fiskar abborre, och i det här klippet kommer ni få se det här. Du är vass på det. Fy fan vad bra. Nice. Oh! Vilken borre! Jag får nys om att det ska finnas schyssta abborrar kring Trosa skärgård, och guiden David Gross vet var de finns. Så jag åker upp, taggad som aldrig förr, på något som kommer att bli ett riktigt bra abborrfiske. Väl på plats så stiger förväntningarna, och de som brukar fiska med mig är väl bekant med uttrycket "jag känner det idag". Den känslan har fått lida många motgångar, men idag så känner jag det, och jag ska över kilot. Jag föredrar att fiska abborre i augusti, framförallt augusti månad, och även i början av september. Då kommer abborren in på grunt vatten och de är lätta att komma åt. För mig börjar turen som en fiskedröm. Till en början strålande väder, jag fiskar med mina skedlösa crankbaits, och efter några små abborrar i båten så går startskottet för en av mina största fiskeupplevelser hittills. Det är schysst. Oh, nice. Nice. Schysst borre. Riktigt varmt idag. Och det, för tillfället är det den här som funkar. Riktigt rolig att fiska med. Ja, ah, det är grymt. Nu är augusti och september månad. Gillar att leta där det är 2-3 meter djupt. Och gärna platta bottnar med inte så mycket sjögräs, utan det ska gärna vara kanske sand och dy. Jag brukar hålla utkik efter mycket, om det finns mycket betesfisk i området. Ofta kan man se löja som sprätter i ytan och jagande abborrar då. Och då brukar man, det brukar vara ett säkert kort. Och det är just löja vi ser i ytan när jag knyter om till en dropshot rig och sätter den på prov. Schysst. Vad fan händer? Har gått fast? Nej, det är en borre. Svalt bra också. Han är nice. Jag såg inte ens jiggen. Nice! Vad är de biter på nu då? Det finns många sätt att knyta sin dropshot rig på, och i detta fallet använder jag mig av 0,38 fluorkarbonlina, men det går såklart att köra tunnare när man fiskar abborre. Klipper av ungefär en halv meter och knyter kroken ungefär 2/3 ner på linan i en variant av en blodknut. Trä kroken till ungefär mitten av linan och skapa en ögla som du sedan trär ena änden genom mellan 5-8 gånger beroende på tjocklek av lina. Öppna upp en ögla i mitten av den tvinnade linan. Ja, kom igen! Och dra kroken igenom. Fukta och dra åt.
Trimma linan om det behövs och knyt sedan en tunnare lina direkt på med en blodknut. Anledningen till att den är tunnare är såklart för att det är den som ska brista. Om tyngden sätter sig så räddar man i alla fall krok och jigg. Sänket knyter jag direkt på den tunnare linan med en vanlig dubbelknut så att jag lätt kan knyta upp och justera vilket djup jiggen ska gå på. I detta fallet går jiggen ungefär 30 cm ovanför botten. Använd din favoritjigg. Jag kör med sprojiggar och just denna turen är det Slenderpoint som levererar. Sist men inte minst så knyter jag ett lekande längst upp på riggen, men det går för det mesta utmärkt att köra med en blodknut direkt på den flätade spölinan. Kastar ut, låter det sjunka ner. En små ryck. Och det funkar utmärkt att bara testa sig fram. Lite större ryck, följt av några små ryck. Se till att ha linan spänd alltid. Så du har full kontakt med riggen. Yes! Slänger tillbaka. Hoppas på att han hämtar sina föräldrar. Ibland när tyngden sätter sig lite på ett ställe mellan två stenar kanske, så kan man utnyttja det genom att stanna på det stället och rycka lite. Bara på samma ställe så länge linan hålls spänd. Och sen är det bara att jag drar en lite längre och får flytta sig. Det som fick mig till att börja dropshotfiska från första början var faktiskt att jag slapp att sätta alla jävla jiggar. Och därefter så märkte jag faktiskt att den här metoden är minst lika effektiv som vertikalfisket och vanlig traditionell jiggning. Och dropshot med löja. Många jiggar har skåror på undersidan där man kan lägga på luktessens. Riggar precis som till dropshot, första kastet. En liten där bort. Då tar vi ett par till i alla fall. Hej! Det är många schyssta borrar idag tycker jag. Finns det idag? Ja, vi ska ha lite större. Jag tappade en precis. Ja, fan vad gött. Det var ett bra hugg jag hade nu. Känns som vi har ett stim här. Ja, varför inte? Nu sitter man på. Är det en sån där fin igen? Jag tror fan, ta mig det. Det är några kilo borrar tror jag. Oj. Här, ta fram den. Jag vill skicka ut. Jävla borrar du drar. Vad fan är det? Den här är ännu större. Vilken borre! Nu har du din kilo borre. Grattis. Fan vad gött. Vilken borre hörru. Nu är det bra fiske. Riktigt tjock.
en av mina drömmar i alla fall. Fan vad gött. Tack så mycket. Varsågod. Det är fan detta det handlar om. Riktigt jävla bra dropshot-fiske. Så jävla härligt. Kiloborre. Schysst kiloborre. Vad ska vi få tillbaka? Abborrfisket i skärgården känns helt annorlunda jämfört med insjöar såklart. Friheten är, det känns på något vis att friheten är mycket större. Du kan verkligen åka in och hitta dig nästan som en liten sjö. Bara det att det finns hur många som helst av dem. I slutet av turen, efter olidlig värme och vätskebrist som ignorerats på grund av det härliga fisket, kan man bara luta sig tillbaka, försöka ta in sina upplevelser från dagen, bara njuta och blicka mot nya turer, nya mål och nya fiskeupplevelser. Små rörelser. Det är de som ska döda dig. Fiskaren som åter Lubbe här tillsammans med fiskeguiden David Gross. Ska fiska ute på... Nej, det ska vi inte, för det har vi redan gjort. Inga sådana futuristiska utsvävningar. I det här klippet så kommer ni få se bland annat detta. Ja, men det tyckte jag var Vi vill inte ha gäddor. Inte idag. Inte idag, nej. He's a retard. Jag föredrar. Prata jättehögt. Krav in. För lång paus! Ah, fuck. Vad är det för kramp? Man down! Vad hit? Ah, nu fick jag kramp. Ja. Abborrfisket här uppe i skärgården är helt annorlunda än i Skåne. Det är klart det är annorlunda. Det känns som att det är mycket mer frihet här ute. Det är så mycket... Men vi kan köra en utan svordomar. Nej, men vad fan, det är, vi får fan svära vad fan vi vill. Och sen så jiggar hon som man brukar. Jävla yes.